Jalle och Heavy har gjort det igen. Deras nya skiva, andra säsongen, är fullmatad med hits som Konstapel Melin. Konstapel Melin, du är snygg, du är bra. Sätter hangen av din fruk och du är allt en tjej vill ha. Fyra långa veckor. Stopp, Sofie Propp. Skitiga kalsonger och helt utslitna skor. Stopp, Sofie Propp, vi är ju på vårt jobb. Stopp, vi vägrar att ge upp. Och Lasse Kronér. Titta dit, vi ser inte ett skit. Vi tittar upp, tittar ner, var är Lasse Kronér? Lasse går utan hår, han har inte ett spår. Han jagar på sitt eget maner. Lasse Kronér. Hela svenska folkets album, ute nu. Det var en bra konsert, va? Ja, det var det. Riktigt fett, som vi säger här i Skåne. Ja, Per och jag har precis avnjutit konserten med John Fogerty. Och nu känns det faktiskt som att vi är de enda som är vakna. Men jag antar att det finns några nattugglor som väntar på nattens sista program här i TV4. Och den ska ni få alldeles strax. Jag kan ju berätta att jag fortfarande befinner mig i Kristianstad där kvällens stadskamp har utkämpats mellan Karlshamn och Kristianstad. Och nu har stadskampen dragit vidare norrut, närmare bestämt till Umeå. Och där blir det om en vecka som möter Falun Umeå. Nu så är det nog dags för oss att tacka för ikväll och i natt och önska er så småningom en riktigt god natt. Här får ni nattens sista program, Rättegångs-TV. God natt, Per. God natt.